atrodzēmā bokas. Babczek Daniel jest wiecznie żywy. Truposzek. Stopień. Zimniczek. Bodzik prosto z Niemiec. Spawy. Cacko. Chyba jedyna ciężarówka na zlocie. Tu nie widać innych, Scania.
dorabianie kluczy. Gaśniki od koloru do wyboru. O, części. Różne rzeczy można sobie kupić. Jak ktoś potrzebuje, proszę. Praktycznie wszystkie marki. O, to chyba są świeżej produkcji, także. Aparaty zafonowe. Kornelotten har vi ett nummer och Boja Spadar har vi ett nummer. Vi har alltså Buick Electra 225 mot en gigantisk Pontiac Grand Prix. Nu kör vi line-up parkering, det funkar det också. Ta lite höger och akta tunnan här, men kör på glas om det går. Så ska vi se hur det här går. Ja, det är främst med Grand Prix. Ja. Där har vi en. Dodge. Pontiac 59. Grand Prix 65. Mot Buick Electra 59. Arboga mot Bodafors. Arboga mot Bodafors. Och den här är häftigt patinerad. Dad? Jag måste fråga, är den här helt i original? Inte mycket, nej. Inte mycket, nej. Okej, var har du gjort då? Ja, det är alla drivlinor och det är fiskar och det är det mesta utom lacken. Den ser ut som en sliten originalbil, men är lacken 100% original? Ja, 97 skulle jag säga. Spännande, kul. Alltså en ny bil under bilen. Corvette. Det är riktigt fränt. Det ska synas att grejerna är använda. Ja, det är ofta så. Ibland så ser ni de här skräckbilarna på stan som ser för jäkliga ut. I bilen så sitter det nya grejer. Det är en helt ny bil. Men så ser det hemskt ut. Så kan det vara. Nu har ni röstat. Nu ska vi börja hålla upp puttarna längre. Då ska vi se. Are you ready? Okej. Okay. Och vinnaren är... Olsen tog hem där. Nej, förlåt. Bjurken tog hem där. Bjurken tog vinst. Vi kanske var på den här tutan. Vad vet jag. Kula. Grattis, grattis. Tjena, Clay. Och vi tackar Göran Berg för sin uppvisning av den läckra Pontiacen. Ja, ni vet inte vilket. Två nya bilar på väg in. Bil nummer 11 och bil nummer 12. Impala. Bil nummer 11. En Cheva Impala 59. Körs av Sofia Ramberg från Luleå. Ja, Impala zajebista, nie? Igår. Från... Ja, förlåt, vi ska ju avbryta varandra. Ja, men det är det som är grejen. Vi ska tjata i mun på varandra. Mikael Kvistblom från Norsholm kommer från höger i sin Cheva Dreamline, heter den. Han har skapat ett eget Cheva-märke. Han har byggt sin egen Cheva. Otroligt läcker. Lagt en galet för tid. Och sen kommer det galet lackade. Impala. Działeś panią w środku? Hej, Sofia, som till professionen är bilackare. Jakiś niewyżyty musisz. Men svänger! Jag gör ju det. Kierowca. Skönt med lite rock. Ja, det var kul att Impala, verkligen. Ja. Galet med tid att vara lack på lack på den här. Ja. De är jättefina bägge två.
Tu w tym ma gościu lalunię dmuchaną, no. Ja. Sofia från Luleå mot Mikael från Norsholm. Det här är sista rundan av den så. Första omgången i Men's Challenge. Från vänster nummer 13 så ska det komma en Ford Model A från Södertälje. Den är inte det kan och från höger så kommer Jonas Westberg och Emily Granås från Hudiksvall. Hon är också billackerare till jobbet och det är svårt att se när hon kommer in med den här snygga bilen. Det är faktiskt bara bilen och pressen. Christian, helt annat än vad ni ser. Men jag antar att ni tittar ju på tjejer också. Det måste man göra. Det måste man göra. Camaro. Ja, det är otroligt läckert. Det är vackert. Okej, vad säger du tjejer? Håller vi med dig? Eller ska vi dansa med dig? Okej. Oh yes. Drevno. Guazeria. Tog Emily hem dig och vi tackar Christian så jättemycket för trevligt deltagande med en bil som jag verkligen gillar. Visst är det så jäkligt att komma vidare med en sån här bil? Det suger ju verkligen att åka ut på någonting som är så läckert. Som man dessutom har byggt själv från grunden helt och hållet. Det är inte Master som är original från någonting. Stort grattis, men tråkigt att åka ut. Då har vi bil 15 och bil 16 på väg in. Från vänster kommer det ännu en rond. Den här har inte varit med i VVS-bedömningen. Men det här är första bilen med släp som vi har med idag. Lennart Lundgren, jag vet inte var han kommer ifrån, men han har en Jaguar bakaxel och en bomb på släpet. Här är en tät stil, ser jag. Jag kan inte avgöra och titta i alla fall. Det här är stenhårt. Lika stenhårt från ronden och lika hårt som den andra är snygg. Ja. Ja, jag vet inte tuffare. Men vi hade jultävling här i torsdags. Alltså i nästa år, missa inte våran jultävling. Nej, det var liksom så. Det var en röst som skyllde på vinnare nummer 1 och nummer 2. En röst. Ja. And the winner is... Jippie! Oh, the Zombie Hunter tog hem dem! Jätteroligt! Grattis Lennart för din vansinnigt roliga bil. Ja.